sjöstjärnor. De vanligaste arterna av sjöstjärnor har 5 armar, men det finns också arter med upp till 50. På ytan finns det hudgälar, taggar och andra pincettliknande organ som plockar bort skräp. Det finns både enkönade och tvåkönade sjöstjärnor. Det finns 2 sätt som sjöstjärnor kan föröka sig på. Antingen gör en yttre befruktning och det sker i vattnet, eller så tappar det en arm och armen som blivit avtappad blir till en ny individ. Sjöstjärnan som tappat armen får en ny arm. Armen växer ut igen. Sjöstjärnor fångar bytet med sina fötter som sitter på armarnas undersidor. Sedan för de bytet till munnen som sitter på undersidan av kroppen. De flesta sjöstjärnor är asätare och äter till exempel musslor. På varje arm sitter ett öga som kan urskilja ljus. Sjögurkor. Sjögurkor är korvformade och oftast lika stora som en falukorv. Sjögurkor saknar ett fullständigt hudskelett. De har bara rester av det, i form av små ankare eller skivor. Men de har däremot en kraftig muskulatur. Sjögurken förökar sig genom yttre befruktning, alltså genom att spruta ut sperma eller ägg. Sjögurkor äter genom munöppningen. I munöppningen finns en krans av tentakler som är ihåliga och står i förbindelse med vattenkärlsystemet. Vissa parasiter tar skydd genom att bosätta sig i sjögurkorna. Sjöborrar. Sjöborrar är skildkönade och förökar sig genom ytterbefruktning. Sjöborrar har ett hårt skal som består av 5 olika kalkplattor. Det hårda skalet skyddar sjöborrarnas inre organ. På skalets utsida kan ytterligare försvar som taggar finnas. Sjöborrar skrapar i sig alger avfall på botten med sina tänder i munnen på undersidan. I Japan är det en delikatess att äta sjöborrarnas könsorgan. Sjöliljor! Armarna på sjöliljan sitter på ett skaft. På armarna finns det små armar som kallas pinnale. I mitten sitter munnen. Sjöliljorna är hanar eller honor, fastän könskörtlarna saknas. Könscellerna bildas i säckar inne i radial- eller fjädergrenarna. Under parningstiden spricker radialarmarna och cellerna sprids ut i vattnet. Det sker samtidigt hos flera individer så att det säkert ska lyckas. Från armarna rinner slem där näringen fastnar i slemmet som för näringen ner till munnen. Sjöliljor är den äldsta taggudingen och blev vanlig för cirka 500 miljoner år sedan. That's a long, long time. Ormiga ormstjärnor! De flesta ormstjärnorna har 5 armar, men det finns också några som har 6-7 armar. Armarna är väldigt böjliga och kroppen är täckt av kalkplattor. Vissa arter av ormstjärnor äter smådjur eller asätare. Andra lever av mikroorganismer eller plankton. Ormstjärnor är skildkönade och som alla andra tagghudingar så har de en yttre befruktning. Alla tagghudingar lever i havet runt om hela världen.